Okej, det ni ser här, det är en alldeles grym tunnel som är gjord för att krypa igenom, hoppa över, hoppa bock över. Man får liksom använda fantasin. Vi ska krypa och hoppa jämfota. Krypa som vi alla en gång har kunnat. Sen ofta så glömmer vi liksom bort det. Här, så jag kryper igenom hela vägen ner med rumpan, ut med knäna. Ett hett tips för er som har glömt hur man gör. Sen ställer jag mig i plankan så kommer nästa person efter. Yes, och sen kommer Mira. Precis, starka plankor här. Precis, så kommer Zoe. Det här kan man också göra i två lag. Och då ska man liksom få sin orm att komma så snabbt som möjligt från punkt A till punkt B. Det är roligt. När vi är igenom så vänder vi på steken. Gör ett bord och planka åt det här hållet. Och nu så ska Kristin få hoppa jämfota. Spänstigt och lätt. Yes! Snyggt! Och så kommer Zoe. Och vi kör upp rumporna så de verkligen får jobba med höga hopp. Bra! Bra! Snyggt! Mira! Snyggt! Valle! Och man kanske får blunda lite så man inte får sand i ögonen. Snyggt, Valle! Och där kör man! Man kan testa att hoppa bock över, krypa tillbaka igen. Låt fantasin bestämma. Lycka till!